Jag tänkte ta upp Jesus 7 styckna jag är-uttalanden som han nämner i Johannes evangeliet. Så att det är intressant. Det är ju så här att det första jag tar upp är ifrån Johannes kapitel 6 vers 35. Det säger Jesus: jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra, och den som tror på mig ska aldrig någonsin törsta. Och nästa uttalande är i Johannes kapitel 8 vers 12. Där säger Jesus: jag är världens ljus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. I Johannes kapitel 10 vers 7 så går vi till nästa jag är-uttalande av Jesus. Där säger Jesus: amen, amen säger jag er, jag är dörren till fåren. Så går vi till nästa jag är-uttalande i Johannes kapitel 10 vers 11. Jag är den goda herden. Den goda herden ger sitt liv för fåren. Och sen i Johannes kapitel 11 vers 25. Där är det nästa jag är-uttalande. Jesus säger: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Nästa jag är i Johannes kapitel 14 vers 6. Det säger Jesus: jag är vägen och sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Och sen det sjunde jag är-uttalandet. Det är Johannes kapitel 15 vers 1. Det säger Jesus: jag är den sanna vinstocken och min fader är vingårdsmannen. Och vi är grenarna, vill jag bara lägga till. Och Jesus säger det här att jag är, och han ger många uttalanden om vad han är. Det är så här att han är Gud. Endast Gud kan vara allt det här som han är. Och han säger det här i Johannes kapitel 8 vers 24. Därför sa jag till er att ni kommer att dö i era synder. Ty om ni inte tror att jag är, ska ni dö i era synder. Och det Jesus menar här är att han är Gud. Så om vi inte tror att Jesus är Gud, så kommer vi dö i våra synder. Så att det är väldigt viktigt att förstå vem Jesus egentligen är. Han är Gud. Jag vill tala om till dig att ge ditt liv till Jesus. Han älskar dig otroligt mycket och han väntar på dig. Vänta inte med att ge ditt liv till Jesus, för att det kan bli för sent. Att leva för Jesus är det bästa som finns. Det finns inget bättre än att leva för Jesus. Då går man i sanningen och man har ett hopp om evigt liv. Det finns inget bättre än att leva för Jesus. Så att sluta upp och leva för den här världen och ge ditt liv till Jesus. Gud välsigne dig.